utomstående bara springa in och ta mikrofoner och så vidare. Det blir naturligtvis straffpoäng för det goa laget. Det är inget snack. Ja. Nu har jag rätt ut detta. Domarskandal. Kan vi ju... Ja. Får tycka vad du vill. Nu går vi då vidare med... Det är faktiskt den sista titeln här. Och det är faktiskt det som avgör hela tävlingen. Tror du eller ej? Och det står ju lika och det är ju olidligt spännande här. Man kan inte säga annat. Alla äldre, du fattar den gamla som ska låta referensen. Vad ska det? Ja. Här kommer den alltså. Var helt med nu, för nu är det viktiga saker på spel. Vad ställer jag? Vilka går den som vinnare? Vilka går den som förlorare? Latindans och änglarnas grönområde. Åh, ja! Ja, röda laget! Ja! Då har ni chansen. Dessa rumma i engelska parken. Vi har planterat en kaktus på marken. Och så tar vi lite hachichibumba, hachichibumba, oj vilken rumba. Och mamma mia, det sprack min kjol. Och mamma mia, det från i fjol. Så det är väl ingenting, nej det är väl ingenting. Sen ska vi måla mustascher på läppen. För vi har fått stora Mexiko-knäppen. Och vi börjar rycka unsom i knäna, unsom i bena, men mest i idéerna. Konstigt i dansen. Man får så väldigt svårt att hålla balansen. Man blandar nog både rumba och vals. Men det gör ingen damm i engelska parken. Man blir så väldigt dyr i bollen. Men det spelar ingen roll. Och så tar vi lite hachichibumba, hachichibumba. Oj vilken rumba. Man kan dansa båda hållen. Så blir man mindre dyr i bollen. Och så tar vi lite hachichibumba, hachichibumba, oj vilken rumba. Och mamma mia, nu sprack min rock. Och mamma mia, det är för tjock. Men det gör väl ingenting, nej det gör väl ingenting. Jag har dansat i engelska parken. Vi har planterat en kaktus på marken. En liten vall från en blomsteraffär. Den ställer vi där i engelska parken. Yeah! Här kommer tanten från blomsteraffären. Vi har visst inte betalat i rären. Och det ser inte ut som hon flyttar. Bäst att bli gud av den engelska banken. Och bäst att bli gud av bäst att bli slutar från engelska banken. Och det är så fantastiskt. Vi har ju faktiskt gått hela den här fantastiska kvällen till detta ögonblick. Och nu har det visat sig att vi har ett resultat. Vi har ett resultat!